in här, får jag bara. Min första touchen blir in här. Vi vill komma iväg, du har ju någon i ryggen. Vi vill komma iväg. Du kan trycka dit. Första touchen är jätteviktig. På träningen idag så hittade vi Kane Dotson, sportchef i GIF Sundsvall, ute på träningen här. Vad var det som du genomförde för någonting med spelarna här? Nej, vi kör det i år. Sen efter Cypern så kör jag med forwards en dag i veckan. Där vi jobbar med endast avslutningsövningar. Och gnuggar de som oftast, eller bör hamna i de situationerna. Och så försöker vi göra en kul grej utav dem, men framförallt så ska det vara så lågintensivt som möjligt och jobba med precision. Enkla saker kan man tycka, men liksom man måste ju repetera och det så slänger vi in lite priser och sånt där som triggar igång, så att det är kul. Vad har du fått för återkoppling från forwardsarna i laget då? Nej, de tycker nog att det är bra. Framförallt när man då samlar allihopa och sen framförallt lägger vikten på att inte bara stå liksom att fundera över vad det är man ska göra, att varje enskild prestation blir väldigt väldigt viktig. Och bestämma sig för att sikta på en maska och sen jobba mot den maskan hela tiden. Det är små detaljer, men jobbar du med det om och om och om igen i många, många år ska du förhoppningsvis sitta i ryggmärgen till slut. Om man bortser från sportchefen i föreningen, är det någon som är ett föredöme i det här redan nu i laget? Ja, alltså nu är det ju så. Holster är ju undefeated. Han har vunnit de gångerna vi har kört, så att vi måste väl säga att just när det gäller den övningen så är Holster på topp just nu. Men sen finns det några som är Emil har det i sig att jobba mot att hitta en specifik rörelse, trycka ner den i hörnet då, så att jag har flera som är bra på det. Vad handlar det om? Är det erfarenhet, teknik, närvaro? Ja. Precis, allt det där. Ja, men teknik är ju definitivt. Men sen är det också känslan att hela tiden att någonstans få inte fundera så mycket, utan att liksom bara leverera. Och det, då går vi tillbaka till att gör du det om och om och om, om igen, och till slut så kommer du hamna i matchsituationer där förhoppningsvis ska liksom trigga igång det. Så att, och, återigen, massor med träning naturligtvis. Men det här är en bra början. Tack så mycket. Tack.